känns inte helt rätt. Jag har ju insett nu att jag har gjort ett stort misstag. Dummaste val jag gjort i mitt liv. Jag har ju gjort lite experiment på den här kanalen. Jag har bland annat testat att leva på bara energidryck en hel vecka. Jag har testat att bara leva på skräpmat en hel vecka. Och jag har testat att inte sova på en hel vecka. Jag läser alltid kommentarerna. Och under de här videorna så har det varit väldigt många som har kommenterat: testa att inte göra någonting på en hel vecka. Och då har jag tänkt så här: fan vad tråkigt innehåll. Hur ska jag göra det intressant? Men jag tror att jag äntligen har kommit på lösningen på hur man ska göra det här och faktiskt göra någonting kul av det. Jag ska spendera en hel vecka i sängen. Och när jag säger att jag ska spendera hela veckan så menar jag verkligen att jag ska spendera hela veckan. Jag ska liksom inte, jag får inte ens gå i köket och laga mat. Jag ska inte få göra någonting förutom att gå på toa. För jag känner ändå att jag vill inte sitta här och bajsa i en hink. Jag orkar inte. Däremot kommer jag ju på något sätt behöva förbereda mat och vatten. Så jag tänker att jag ska börja med att fylla upp vatten i allt jag har som går att fylla upp vatten i, helt enkelt. Kommer det här ens räcka? Jag vet inte om det här räcker med vatten. Hur vet jag det? Jag vill ju ha allt färdigt så här. Jag har varit iväg och köpt lite bra och ha grejer. Vi har då bland annat majs, vitaminer, små smoothies, havregryn, majskakor, müsli, jordnötssmör. Eller lite snacks, oliver. Jag kan ju inte mat. Jag har gjort så många videos om mat, men jag kan ju verkligen ingenting om mat. Jag tror att nötter är bra. Fullkornskorpor. Lite frukt behöver man också, lite paprika, lite banan. Och sist men inte minst, lite bars. Jag vet inte, hörni. Är det här tillräckligt mycket så att man kan överleva i en vecka, tror ni? Så, jag har hur mycket mat som helst nu och... Jag vet inte om det är rätt mat. Jag vet inte om någon som är expert på mat hade valt någonting helt annat. Men det känns ganska bra. Jag har liksom hela kostcirkeln. Tror jag. Jag vet inte hur kostcirkeln ser ut, men... Så! Klockan är just nu 15:55. Det är måndag 4 februari. Och när klockan står 16 så kommer jag lägga mig ner i sängen och så kör. Och 16:00... Åh... Jag har redan tråkigt. Hur gör man för att klara det här utan att bli alldeles för uttråkad? Jag måste kolla på tv, jag får sätta på någon jävla serie. Den här är nog bra, den tar vi. Ett, serien sög. Två, jag börjar bli sugen på mat. Jag börjar bli sugen på, men jag vet, jag har inte riktigt tänkt hur jag ska göra med det här. För jag måste ju spara ganska mycket. Jag kan ju inte bara äta så fort jag är lite hungrig, utan jag måste ju... Fast det var riskakor. Oj. Nej! Alltså, nu blev klockan jättemycket plötsligt. Den är 20:39 nu och det har gått massa timmar sedan jag filmade senast, för jag fastnade totalt i How I Met Your Mother. Jag är på avsnitt 11 liksom, och jag tror att jag har kollat i typ 3, nästan 4 timmar tror jag. Det är väl dags att titta på någon slags middag till mig nu då, typ, för det, klockan är ganska mycket nu, det är typ kväll. Men jag måste ju äta någonting. Lite snackoliver kanske. Jag kan ju ta en paprika också och gnaga på, så tar vi en bar. Det här kan ju inte vara bra, det här är ju inte bra alls, men... Jag ska göra en liten maträtt här. Jag ska ha min paprika och så ska jag ha i lite havregryn så här. Det här var ju genialt. Alltså jag vet inte hur mycket snabbspolade klipp ni behöver ha på när jag ligger här och kollar på tv. Det är ju inte så intressant att se. Så att vi gör så här, vi klipper till när jag säger godnatt helt enkelt. Nu klippte vi till det här klippet och det är dags att säga godnatt. Klockan är 23:40 och... jag ska försöka sova. Och så ses vi helt enkelt några timmar när jag vaknar igen. God natt. God morgon. Klockan är 11:11. Jag vaknar ganska sent idag. I alla fall. Jag är jättefrukostsugen nu i alla fall. Och här har vi ju min frukost. Jag tror jag ska ta en sån här. Vi tar lite jordnötssmör också. Nej! Vet ni vad jag kom på nu? Jag har inte tagit med några bestick eller tallrikar till sängen. Vad fan? Hur kunde jag glömma bestick liksom? Vad fan? Hur ska jag äta den här nu då? Den är jätterinnig. Jag har tråkigt.
Dags för lunch. Av någon anledning så känns det här vattnet typ lite äckligt för att jag har stått där över natten. Som jag sa igår så man märker skillnad att man inte rör på sig så blir man inte hungrig och det känns inte bra. Det känns inte som att man mår särskilt bra av att inte röra på sig. Så jag tänkte göra lite armhävningar, lite sit-ups, lite... Jag behöver ta lite luft och jag har ju ändå ett fönster som jag når från sängen. Så jag kan ju öppna och bara sticka ut huvudet lite. Hoppas att det inte står någon där och stirrar på mig. Jag menar, regeln är väl att jag måste nudda sängen fortfarande. Och det gör jag nu. Jag tycker inte jag bryter några regler. Åh, vad skönt. Okej, så jag har ju insett nu att jag har gjort ett stort misstag. Jag har ju missbedömt maten helt. Och jag förstår att ni förstod det redan i början när jag började visa vad jag har köpt mat. Ni bara, what the fuck, hur ska han kunna överleva på det här? Nu har jag insett det också. Men som tur är så har jag kommit på en plan. Och jag tror att den här planen är alldeles genial. Det finns appar som man kan beställa hem mat som kommer direkt liksom till dörren. Och det har jag gjort. Men som ni förstår så kan jag ju inte gå ut till min dörr och hämta den. För det får jag inte. Så, när han kommer här utan så kommer jag stå i fönstret. Och så kommer jag säga, tja! Här är jag, men han kommer inte nå upp till mitt fönster, för så långt ner bor jag inte. Så, jag kommer ta en galge och min datorladdare. Och så kommer han liksom få hänga maten, påsen, här. Och så får vi se hur det går när han kommer hit. Han kommer tycka jag är helt dum i huvudet. Okej, de är här nu. Nu ska vi se hur vi gör det här utan att det blir jättejobbigt. Hello! Yeah, maybe if you can hang the food on here. Okay. Thank you. Yes, that's amazing. Thank you so much. Thank you. Det var så stelt. Jag har inte redan på att han skulle prata engelska också, så behövde jag göra det på engelska och försöka förklara. Så, jag har mat. Jag har en grillad lax och kräm på feta. Jag har ett problem dock. De skickade inte med bestick. Fan! Det går ju faktiskt. Så att nu är det kväll och ja. Vi säger väl godnatt igen och så ses vi om några timmar när jag vaknar igen. God morgon. Dummaste valet jag gjort i mitt liv att jag ska ligga här en hel vecka. Det är skittråkigt att ligga här. Frukost. Sådär, jag har vaknat till lite mer nu. Jag hade ju världens existentiella kris när jag vaknade i morse och bara, ska jag verkligen ligga här? Och ska jag verkligen slösa bort en hel vecka på att ligga i sängen, tänkte jag. Nu har jag vaknat till lite och blivit lite mer glad igen. Så vi ska ta oss igenom den här dagen skitsnabbt nu. Nu är klockan lite mer. 00:04. Och det är väl dags för mig att försöka sova. Matt. God morgon. Fy fan. Jag vaknade nyss så jag kände mig förkyld. Jag vet inte om det beror på att jag bara ligger stilla och man kanske får dåligt immunförsvar eller någonting. Å andra sidan har jag ingenting som jag kan bli smittad av. Så jag vet inte. Men i alla fall. Det är morgon. Det är dag 4. Och jag är lite sugen på frukost. Då är frågan vad vi ska unna oss idag då. En liten smoothie. Och lite jordnötter. Det blir bra frukost. Och så lite vatten med C-vitamin. Det känns inte så bra idag. Jag vaknade och hade... Inte ångest, men jag kände mig liksom lite tung. Det kändes inte helt rätt. Det är inte bra, men det blir, jag antar att man inte mår så bra om man bara ligger i sängen här en hel vecka. Jag får i mig lite bra. Jag försöker träna så gott det går i sängen. Det går inte att träna jättemycket, men... Jag ska få i mig lite nötter i alla fall, det är bra. Klockan är i alla fall 8:19. Och det är torsdag 7 februari. Är det torsdag 7 februari? Jävlar. Så jag tänkte fortsätta äta frukost nu och kolla på... Typ, kolla på trolljägarna. Jag har väldigt länge velat kolla på alla Sagan om ringen-filmerna på en dag. Jag har liksom ett riktigt maraton att se alla Sagan om ringen-filmerna. Och nu har jag all tid i världen, så varför inte bara göra det? Varför inte sätta på Sagan om ringen 1 och sen sätta på 2 och sen 3 och sen... Jag ska försöka få iväg en timelapse som är så långt ifrån sängen som möjligt, så man ser så mycket som möjligt. Men jag måste liksom kasta iväg stativet. Nämen! Titta vem som har fått på sig lite kläder då. Hallå. Hallå. Hallå.
Nu får jag besök! Snuskibiski är här! Kom och var med mig, jag har tråkigt och jag är hungrig. Kan du laga mat? Kan du hämta mer vatten till mig? Kan du hjälpa mig? Kan du hämta tallrikar och bestick? Gud. Jag kan hämta lite mat och vatten. Nu kommer vattenleverans! 2 glas vatten kan du få. Kan du förstå att jag har druckit varmt vatten i typ 4 dagar nu? Nej, 3 dagar kanske. Kallt. Nu får jag äntligen kallt vatten. Oh. Vi ska beställa en massa hemleveransmat. Mat är här. Äntligen. Så där, det är sent och jag... Nej, jag får märka det här. Förlåt. Men i natt har i alla fall sällskap. Mysigt. Ja. Nu ska vi sova. God natt. Nu filmar jag med mobilen här för att kameran hade dött och glömde ladda den i natt. Och jag vill filma direkt när jag vaknar. Så att, god morgon. Det är en ny dag. Och jag är så trött på att ligga här. Jag börjar få lite smått panik i natt. Så jag kunde inte somna på typ 3 timmar i natt. För att det var så... Det är så jobbig känsla att bara känna att jag kan ligga... Jag kan bara ligga på ett ställe under hela veckan. Det är... Jag har fått igång kameran nu. Ja, det känns panik för att jag har liksom ingen mat kvar. Det här är liksom ingen mat man kan leva på. Jag tror jag ska beställa hit lite mer mat som kommer upp här i fönstret. Michelle har åkt iväg till jobbet. Hon kommer nog sen, tror jag. Hon kan laga lite mat. Det är fredag 8 februari, jag håller på att lyssna på min egen låt här. Borde ni höra förresten, min låt Wasted Youth. Jag känner inte för att filma så jättemycket idag för jag mår inget bra. Jag kommer bara ligga här, kolla på tv, kolla på YouTube, spela lite spel på mobilen. Men det är intressant för er att se, så vi hoppar en massa timmar nu bara. Nu är maten snart här. Så jag är redo med min galge. Tack så jättemycket, du. Tack. Ha det bra. Nu har jag i alla fall bestick tack vare att Michelle var här och kunde ge till mig. Okej, vi ses om några timmar hörni. Lagar du mat till mig? Ja. Det är skönt. När man kan skylla på att man håller på att filma en video så går de bara att laga mat till en så här. Trevligt va? Titta vad gott man får när man ligger i sängliggande sin hel vecka. Hejdå, då åker jag hem. Jag aldrig bara för att laga mat. God morgon. Har du fixat frukost till mig? Tur att du är här och hjälper mig. Jag vet. Så att jag överlever. Ska du lämna mig och åka iväg och jobba? Oh. Nej, jag vet inte, jag behöver dig här. Det är skittråkigt det här ju. Ja, förlåt baby. Kan du hämta lite grejer till, från, i köket till mig då som jag kan ha här? Är det där allt jag får idag? Avokado, paprika, en knäckebröd och sen så har jag lite grönskodis. Åh, ja! Mm. Det här blir bra ju. Fast jag vet inte, alltså, det är inte så mycket mat egentligen. Det är ju... Jag kan inte leva på det här. Kan jag få något mer glas än sådär? Nej. Nej, det får bara vara bra. Okej, okay, så här. Jag behöver gå på toa. Alltså jag behöver verkligen, verkligen gå på toa nu. För att jag har ju gått på toa under veckan. Ni har inte fått se mig gå på toa. Men nu är det verkligen så här. Jag behöver gå på toa. Så jag öppnade dörren till toan. Och så gick jag in och så såg jag att pappret är slut. Och Michelle hade inte... Eller snarare så här. Jag glömde säga till henne att hon skulle handla mer toalettpapper innan hon kom hit. Det var väl mitt. Men det som är så frustrerande är det här. Det står en hushållspappersrulle där. Som jag inte når. Jag har en liten idé dock. Jag borde kunna använda det här stativet. Och kanske nå. Frågan är om det här kommer gå ens. Jag tror det kommer gå. Ja men alltså på riktigt. Hur bra får man inte vara? Som sagt, ni har inte fått se mig gå på toa ens. Jag tänkte ni kan ju få se. Nej, det får ni inte göra. Alltså rastlösheten är helt sjuk. Ja, det finns så mycket klipp när jag sitter och babblar med kameran som jag har klippt bort såklart för att de är skittråkiga. Det är så frustrerande nu för att jag vet inte hur jag ska göra bra YouTube-innehåll av det som händer. För att det händer ju ingenting. Det enda jag gör är att ligga här. Hur fan gör man innehåll av det? Yeah! Vad skönt är när du bara går och hämtar saker åt mig. Oj, maten till mig. Åh, fet mat äntligen. Massa äcklig sås på. Syns inte jag längre kanske. Det är ingen fara, jag håller bara på att filma YouTube-video men det är lugnt. Det är nu söndag morgon. Klockan är 10:39 och Michelle har dragit iväg till jobbet. Och jag ligger kvar här, såklart. Det börjar närmast i slutet. Det är sista hela dagen nu. Vilket känns skönt.
min sömn är helt fuckad. Alltså jag somnar jättesent, typ vid 3, och så vaknar jag vid typ 8. Eftersom jag ligger här hela dagarna så är ju kroppen redan utvilad. Den har inget behov av att sova massor. Kan vi inte bara ta oss igenom den här dagen så snabbt som möjligt bara? Ett tips till alla som tänker att det där ser kul ut, och ligga i sängen en hel vecka. Gör inte det, det är inte kul. Jag vet inte om någon tycker det ser kul ut heller. Det är måndag, vilket betyder att det är sista dagen nu. Det är bara några timmar kvar som jag behöver stå ut, vilket känns väldigt, väldigt skönt. Jag är skittaggad på att bara stå upp från sängen och gå ut och gå ut i köket. Och det här kommer bli en bra dag. Jag är bara så överdrivet taggad nu på att klockan ska bli 16. Nu är den 13:56. Jag spelar Nintendo i väntan på att klockan ska bli 16. Ah! Du får inte störa mig så här när jag spelar. Okej, hörni, klockan är 15:48 och det är måndag 11 februari. Jag har legat här snart en vecka i min säng. Jag har stått upp några gånger i min säng också. Jag har gått på toa några gånger, men snart, om typ 10 minuter, får jag äntligen stå i min lägenhet. Jag får... Jag är så jävla taggad på att bara stå upp. En minut kvar. Ja. Ja, hörni, vem har legat i sin säng en hel vecka? This guy. Och jag klarade det. Jag låg i sängen i en vecka. Vem gör det ens det? Det gör inte Ben Mitkus, det gör inte Hampus Edström, det gör inte Felicia Bergström, det gör jag! Manfred! Nej, men hörni, tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Ifall ni tyckte den var kul, ifall ni vill se mer sådana här, glöm inte att trycka på tummen upp. Och om du inte redan prenumererar, gör det nu. Och kolla också mina andra experiment, de ligger i en spellista här. Så ses vi nästa gång jag laddar upp någonting. Puss och kram.